googla är ibland som att söka en nål i en höstack. Det är väldigt svårt att hitta det du söker bland den stora mängd sökresultat som du får. Vi ska prova att söka på Niinistö. Och eftersom Niinistö är en känd person så kommer då i det här fallet Sauli Niinistö att visas först i sökresultaten. Om det är så att vi inte söker efter Niinistö utan någon annan så får vi bläddra ganska många gånger innan vi kommer fram till det vi är ute efter. För att få bort Sauli från sökresultaten, nu har vi alltså 2 miljoner av dem, så skriver vi minus Sauli. Och genom det här enkla sättet så har vi minskat sökresultaten från 2 miljoner till 600 000. Vi konstaterar vidare att Ville Niinistö vill vi inte heller söka, så vi tar bort honom med minus Ville. Och här försvann 100 000 sökresultat. Och följande som vi ska ta bort är Jussi. Nu är vi nere i 440 000 resultat. Rätt mycket, men vi kan fortsätta med minustecken och kombinera minus med olika operatörer. På det här sättet så kommer vi betydligt snabbare fram till det sökresultat som vi är ute efter.